Alltså mycket som man får, det är så här dick pics och sånt, alltså som de skickar och vill typ såhär kåta upp en och tror att det är såhär, ja, någonting vi vill ha. Fast men det är inte det. Nej, verkligen inte. Det blir bara väldigt äckligt och så känner man sig väldigt mycket som ett objekt. Jag har inte så mycket erfarenhet utav det där, men alltså utav vad jag hört från mina vänner så får de väldigt mycket utav det. Och de känner liksom, nej men vi vill inte ha det här, varför skickar de det till oss? Om jag skulle skicka en bild tillbaka skulle jag kallas hora. Skulle jag inte skicka en bild tillbaka skulle jag fortfarande vara en hora. Och det är så mycket dubbelmoral i det. Man kan inte liksom välja om man vill ha dem eller inte. Man vet inte, oftast inte ens vem det är. Pressen de ställer tillbaka oftast är liksom så här, kan inte du skicka? Du har ju sett alltså mina privatdelar, kan inte jag få se dina? Att det kanske är många killar som inte har först tänkt att om jag ska skicka dickpics, men sen så kanske kompisarna gör så, då kanske man hänger på för att vara lika cool. Om någon skickar så brukar jag söka upp personen på typ så här hitta.se eller liknande. Sen så får man ju oftast upp vårdnadshavare och så screenshotar man det och skickar till personen och frågar, skulle dina föräldrar bli så stolta om jag skickade det här till dem? Jag skulle bruka, alltså även fast någon börjar så skicka en fråga kanske, så brukar jag oftast liksom visa liksom, nej gud vad typ patetiskt det är. Jo, men jag tror det är viktigt att man visar direkt vad, alltså det här är fel. Jo, för att jag tror att föräldrarna vet ju inte vad barnen håller på med. Jag har aldrig fått en dick pic eller någonting sånt där. Men alltså, om jag hade fått det så skulle det vara det första jag gjorde. För jag har varit uppvuxen med att mina föräldrar fanns där och att jag liksom skulle liksom, alltså gå och säga det. Det skulle inte vara pinsamt, utan alltså, det är någonting viktigt som de också måste få reda på. Men man kanske inte är så nära med sina föräldrar heller. Så att bara att man berättar för en vuxen. Ja, men därför borde det ju finnas fler vuxna på internet. Alltså typ stödgrupper eller liknande. Som man kan vända sig till om man inte vill vända sig direkt till sina föräldrar. Mina föräldrar kanske inte behöver övervaka mig i detalj. Men bara de har sociala medier så vet de ju hur det funkar. Det är ju personen som skickar det som borde stå liksom för det den gjort. De som är på sociala medier måste lära sig mer om hur man ska vara på sociala medier. Skicka aldrig bilder till någon som inte vill ha den. Fall inte för grupptryck. Vad skulle dina föräldrar tycka om de såg vad du har skickat? Jag tänker när man går på festivaler att det är väldigt mycket folk. Stora folkmassor, trångt. Och därför så är det lätt att saker händer utan att det syns. Utan att folk märker det. Tjejerna blir utsatta för tafseri och så här, killarna kan ta kort och grejer och sånt. De ser ju inte så mycket heller. Det är så här, när flock killar kommer så är det typ några tjejer, typ tre stycken tjejer som åker. Sen händer allting där inne och så vet inte de vad som hänt. Och tjejerna blir ju rädda så de drar ju därifrån. Istället för att ha kul så har de blivit tassade och grejer. Det kanske har med grupptryck att göra. Att man vill visa macho liksom. Att man vill säga, cool och kan, man ska liksom vara cool liksom. Mm. Liksom att vi ska känna oss oroliga. För att alltså, vi kan inte gå klädda om vi vill. Har vi för kort kjol och kanske de kan ta oss där under. Vi ska kunna dansa om vi vill. Vi ska kunna liksom ha roligt utan att vi ska känna oss oroliga. Jag vet på en festival så hade jag en kompis som gick igenom en. Hon gick, det var hon och så en kompis och hennes kompis gick lite längre bort. Och sen gick hon igenom ett gäng killar och så har hon en kjol på sig och så tar de henne under kjolen. Och hon tänker som många andra att jag hade kort kjol, jag får skylla mig själv. Det är väldigt viktigt att säga ifrån, men det är inte alla som vågar göra det. Nej. Är man osäker så kanske man inte törs säga ifrån och då kanske man tar det för det är. Fast man tycker att det är obehagligt eller fast man inte tycker att det är okej. Eller så kanske man försöker dra sig undan. Men sen tänker jag, är man ganska självsäker så är det mycket möjligt att man själv törs säga ifrån. Och sätta ner foten och bara, alltså, vad håller du på med? Det är inte okej. Jag tänker ju mer reagera på att det här händer och de ser så här och säger till. Då hade det fungerat mycket bättre. Det är väldigt viktigt att man inte bara tänker alltså på sig själv, utan om du ser någon annan bli utsatt, att man då också törs säga ifrån. Att man liksom inte bara tänker ur sitt eget perspektiv.
Du har aldrig rätt att ta på någon annan. Vi måste visa respekt för andra och dig själv. Alla måste hjälpas åt att säga ifrån. Ditt jävla äckel. Jävla hora. Din jävla bög. Bitch. Din jävla fitta. Feminist jävla. Det är så mycket i vardagen att folk inte reagerar längre. Man kallar varandra för bög, hora, såna saker. Om man har en åsikt kan man bli kallad för typ feministjävel. Liksom om man står upp för det man verkligen tycker. Man säger ju fula saker till sina kompisar på skoj, på ett, på ett visst sätt. Ja. Men sen så blir det att vissa andra uppfattar det på ett dåligt sätt. De var inte kränkande från början. Typ som bög, det är inget liksom dåligt. Men att man vänder på det och gör sig någonting dåligt. Det är samma sak som när vi skojar tillsammans killarna med varandra som vi säger använda fulla ord. Och tjejerna gör, jag tänker att de gör samma sak men inte framför killarna. För att de känner inte bra, det är därför, men de gör. Speciellt vuxna och föräldrar förstår liksom inte typ hur vanligt det är. Alltså att man använder det som typ ett, som ett vilket vanligt ord som helst. Det är inte bara bero på föräldrar eller någon vuxen att komma och hjälpa oss. Så varje person har deras egna tänker, deras egna personlighet, de ska, om de tänker att jag blir bättre så de måste använda inte fulla ord, bli bättre, bättre. Men det första tycker jag att man säger till typ någon vuxen lärare, typ kurator, någon vuxen i sin omgivning. Och så att de liksom får ta liksom det nästa, för det är ganska svårt att ändra på liksom typ en hel klass eller en hel skola helt själv. Mm. Och sen som du säger också att alla måste ta sitt eget ansvar. Absolut, att liksom sluta, absolut. Att sluta säga det, för annars är det typ omöjligt. Ta ditt ansvar och tänk vad du säger. Att till exempel ta en tjej på hennes bröst eller på hennes rumpa eller på hennes underliv. Och det här är kränkande för den här personen som blir utsatt. Då är det ett brott. Man kan även bli utsatt för kränkningar, till exempel att man blir kallad saker. Att någon pratar om en, att man säger att någon är en hora eller en fitta eller är bögjävel till exempel. Om man ser det här eller som person så ska man säga ifrån att det här är inte okej. Okay. Antingen så säger man till själv eller så går man och säger till en vuxen. Det är ingen skillnad om man gör det här på internet heller eller via sociala medier som vi ser idag. Och det är lika allvarligt på sociala medier som när man säger det öga mot öga. Om man blivit utsatt för det här så tycker jag att det är väldigt viktigt att man vänder sig till polisen och berättar vad det är som har hänt. Det kan bli så att man kommer göra en polisanmälan. För det är ett brott där man har blivit utsatt för. Om en person blir dömd för ett brott så kan det få påföljder även för framtiden. Om du blir utsatt, säg ifrån och prata med någon vuxen. Ser du någon som blir utsatt, stå upp, säg ifrån, berätta för någon vuxen vad du sett och stötta den som blivit utsatt. Om du känner att du har gått över gränsen för vad som är okej, prata med någon vuxen. Det finns stöd och hjälp. Det där är inte okej. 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 Det där är inte okej.